Hej och välkomna till Valpskott Shoutout-video. Ja, idag ska vi ta och gå igenom lite folk som jag tycker behöver lite uppmärksamhet. Jag tänkte börja med Domino Vlog. Han har ju halkat lite på efterkälken när det gäller subscribers. Prenumeranter alltså. Jag gick om honom för några månader sedan. Och sen dess så, ja, så tycker jag, jag tycker lite synd om han faktiskt. Nej, han gör väldigt underhållande videos. Och ja, går ni in och typ prenumererar på honom eller börjar kolla på hans videos där. Gör så. Kolla på hans videos först innan bestämmer om ni ska prenumerera. Men in och kolla på hans videos och skriv gärna kommentar att kör igång experiment söndag igen. För det var väldigt underhållande tycker jag. Sen går vi vidare till Dr. Lundberg. Han behöver väl knappast någon presentation. Men ja, för er som har missat Dr. Lundberg så är det ju... Ja, han har ju varit med på min kanal väldigt mycket i form av namnet DRL. Eller DRL. Och han gör Minecraft-videos och sådär. Så att in och prenumerera på honom om ni inte har något bättre för er. Och inte redan gör det. Sen ska jag belysa här Mr. Sneaky Toe. Han har kört Minecraft under ett annat namn på en annan kanal. Kommer dock inte ihåg vad den kanalen hette. Men där körde han, på förra kanalen så körde han Minecraft på engelska. Och så. Men nu styr han om till en svensk publik och då skaffar han en ny kanal till det. Jag spelar på hans server här i söndags tror jag. Och då körde jag live screencast. Så att det, ni som kollar på den då i söndags förmiddag. Det var från hans server i alla fall. Så, men en shoutout till honom. In på hans kanal och kolla på hans. Han har inte lagt upp så många videos än. Men han kommer lägga upp flera. Så att in och kolla i alla fall. Sen har vi Mindtards och det består av, eller av vad jag vet i alla fall, mestadels folk från Maera-servern. Det är, ja, det är Stockholms gäng, några polare som känner varandra. Det är ju Kresto och Pask, det är väl de ni har sett mest i våra videos. Eller ja, Dr. Lundbergs videos är det väl mest ni har sett. Ja, Torsten tänkte säga, men Tonax. Men i alla fall, de gör Minecraft-videos och så vidare och så vidare. Sen efter det så har vi Kresto-killen, det är ju en kanal i sig som, ja, Kresto han är ju med i Mindtards, men han har skapat en egen kanal så att det är bara in och kolla på den om ni känner för det och han lägger upp lite videos. Ja, just det, BMX-videos blir det säkert också. För att han är en BMX-kille, ja. Och tutorials också, hur man... ja, det kan vara jättebra, han har ju tutorials på Sony Vegas bland annat. Ja, så går vi över till den sista shoutouten nu. Malcolm Tupp. Och OT Malcolm är inte ett O utan det är nolla. Och han gör lite, vad ska man kalla det, små sketcher. Ja, lite tokiga infall och sådär. Han filmar med sina vänner. Och det är väl mer för mina yngre tittare som kan dras till det där då. Så skjut Nisse, du behöver inte gå in och titta på det där. Men i alla fall, in och kolla på det där och alla de här kanalerna. Prenumerera om ni känner för det. Det var allt för den här videon. Får tacka för mig, hej då.